Lyssna inte på den här inspelningen om du kör bil eller hanterar andra maskiner. Sätt dig eller lägg dig ner bekvämt. Eftersom du har avsatt de här 10 minuterna för att kunna slappna av djupt och tillåta ditt sinne och din kropp att vila djupt, så kan det vara en bra idé att ge dig själv den här suggestionen. Om 10 minuter så kommer jag vakna från den här djupt avslappnande powernappen och känna mig glad, klarvaken och revitaliserad, återställd energimässigt. Och när du ger dig själv en klar suggestion på det här sättet med en genuin intention och börjar slappna av djupt precis nu, så kan du lägga märke till hur din kropp börjar svara nästan omedelbart, hur de där ansiktsmusklerna börjar mjukna, kanske så slätas pannan ut. Allt eftersom de här små musklerna runt ögonen slappnar av mer och mer. Precis nu. Precis så. Hur axlarna börjar sjunka. Och när du slappnar av med en intention på det här sättet, så blir din vila så mycket djupare och mer återhämtande. Och allt du behöver göra är att låta det hända. Och du kanske tar några djupare andetag till att börja med. Och mjukt fyller dina lungor. Andas djupt in i diafragman. Och sen andas ut väldigt långsamt och mjukt tills lungorna är tomma och andan faller tillbaka in alldeles av sig själv. Och lägg märke till hur att andas på det här sättet bara i några minuter fördjupar den där avslappningen precis just nu. Och när du fortsätter att andas djupt, precis så här, en liten stund till, och så kan du bara tyst notera vad det är som händer i din upplevelse just nu. Såna saker som ljud i bakgrunden, till exempel. Känn hur det känns att vila på det underlag som du vilar på just nu. Lägg märke till vilka sensationer det ger din kropp. Lägg märke till om några bilder, inre bilder, fantasier driver förbi i ditt sinne. Och du kan fortsätta och slappna av allt eftersom du lägger märke till de här sakerna. Och jag skulle vilja att du blir medveten om och minns hur ett sånt där golvur ser ut. Du vet, en sån där klocka som står på golvet lika lång som en människa, som tickar för varje sekund allt eftersom du andas djupare och slappnar av mer och mer. Precis så. Och du kan lägga märke till hur den här klockan, det här golvuret ser ut
kraftigt trä, fibrerna i det där träet, klockans urtavla, siffrorna, visarna som sakta rör sig runt och hur pendeln inuti sakta svänger från sida till sida, från sida till sida. Se hur ljuset speglar sig på ytan av glaset. Tick, tack. Och jag undrar hur det skulle vara om tiden började sakta in och långsammare. Och hur klockans tickande sakta börjar sakta in, sakta ner. Tankar som kommer och går sakta ner också. Pendeln svänger långsammare och långsammare. Och din inre röst blir långsammare och mjukare och tystare. Kommer längre bort ifrån allt eftersom du bara sätter tiden åt sidan. Sätter tankarna åt sidan. Precis så långsamt och så djupt som du vill. Du kan börja nu och bekvämt driva, flyta, sväva i kropp och sinne allt eftersom du slappnar av djupt. Driv in i ett utrymme, in i en plats som är så bra och återställande och helande. Driv iväg och lägg märke till en plats under himlen. Värmen från solen, frisk luft och vatten, grönt gräs och träd. En syn som sträcker sig i mil. En plats där din själ kan frodas, repareras, återställas. En inre frid infinner sig i det här inre utrymmet som är helt unikt, ditt eget. Ljudet från träden, rasslandet från löven i en mjuk bris. Den rena, friska luften. Andas djup. Bra syre. Hela kroppen känns bra och stilla. Jättebra. Och på den här platsen så kan du bara dra upp styrkan ifrån jorden. Precis som om du skulle ha rötter som går djupt in i jorden. Och känner gräset under dina fötter. Och din koppling till jorden. Känn den när du andas in styrka. Precis så. Djupt inombords. Och samtidigt bjuder du in ljuset från himlen ner in i dig. Så du kan känna energin kanaliseras in i dig. Kraftfullt ljus som kommer ner från himlen. Ner in i huvudet och fyller kroppen. Och när du drar upp styrka och återhämtning från jorden. Och känner kraften och de fantastiska känslorna som fyller din kropp. Pirrar, vibrerar och lyser djupt inom dig. Precis så. Och då kan du ta de här bra känslorna med dig. Allt eftersom du lägger märke till hur tiden börjar igen. Driver tillbaka till den här tickande klockan, pendeln som kommer upp i
rätt hastighet igen. Precis så där. Du kommer till dina mer vardagliga tankar. Till den mer vardagliga kroppshållningen. Och du vet att det är dags att komma tillbaka. Och känna dig klarvaken. Och med en känsla av att din kropp och ditt sinne ler inifrån. Precis så. Kommer hela vägen tillbaka nu. Och när helst du är redo så öppnar du ögonen. Det var allt för den här gången. Hej då.